jag tror faktiskt att vi har kommit fram till ett enhälligt beslut. Har vi? Det var det han som gjorde som inte dansen ska få. Och var det någon som så? Han gjorde något. Han gjorde något. Men han hade en himla fast rumpa, var det en annan som sa. Och det garanterade vinsten för han med den gula fjädern, Micke! Så jag ska ge dig mitt telefonnummer sen. Men vi väntar till Gitta har försvunnit då. Grattis!